Jag ska skriva 17 miljoner i grundpotensform. 17 miljoner. Det finns ett litet knep. Jag ska visa det alldeles strax. Men 17 miljoner kan jag skriva som då 17. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sådär. Och då har vi då att jag ska skriva det här då som 1,7. Eftersom att det är ett stort tal så sätter jag kommatecknet då här nu för eller efter första siffran. Så det blir 1,7 gånger 10 upphöjt till. Och frågan är hur många steg jag har flyttat. Jag har flyttat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sådär. Så. Ett annat sätt att se på det, det är att man direkt här vet att 1 miljon, 17 miljoner, 1 miljon, det är, ser ut så här. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ja. 1 miljon. Och det här kan jag skriva som 10 upphöjt till 6. Så har jag 17 miljoner så kan jag skriva det som 17 gånger 10 upphöjt till 6. Sedan så vill jag flytta decimalkommat ytterligare ett steg till vänster här för att få 1,7. Och då måste jag öka den här siffran ett steg till 7. Det är det snabba sättet. Men det kanske från början inte är helt intuitivt, utan då skriver man 17 miljoner och så skriver man ut det och så sen omvandlar man det till grundpotensform sen. Det är helt okej.